Jag trodde knappt mina ögon när jag tittade upp. Där står farfar min upp på stegen, högst upp i takets nock. Stegen gungar betänkligt och farfar han vinglar till. På med ett stadigt grepp håller han sig kvar. Hur nu det gick till? Jag ser det tydligt framför mig, hur rädd jag blev just där och då. Och farfar min hur han ropar, var står hamman, skynda på. Ja, det var alltid något som var trasigt, skulle lagats, fixas till. Och det var alltid mig han ropar på. Tror jag fick sitta still. Hämta hammaren ur bönningar, hammaren ur bönningar. Hammaren på en gång. Hämta hammaren ur bönningar, hammaren ur bönningar. De ropen skallar dagen lång. Jag flög över spången springandes, hitta hammaren och lite spik. Det var ett evigt flängande fram och tillbaka. Det var en bra bit. Min farfar han går med och spikar på vad jag minns i alla fall. Och jag stod en svettig med handen i halsen. Tänk att jag stod här. Hämta hammaren under bönningar, hammaren under bönningar. Hammaren på en gång. Hämta hammaren under bönningar, hammaren under bönningar. De ropen skallar dagen lång. Under bönningar, vad bönningar, vad är det för något? Bönningar, under bönningar, under byggnaden. Aha. Så säger man på Höga kusten. Och varför ligger hammaren där? Jo, jag sjunger om min farfar. En liten skröna, ja, sann berättelse om hur min farfar, han tyckte om att spika och fixa och dona mest hela tiden. Ofta hade han ju ingen riktig koll på vad verktygen var och då ropade han på sitt lilla barnbarn, det var jag det. Sin springpojke. Ja, springpojken. Så jag fick kutta iväg. Ah. Och oftast så var det att hammaren låg ju under byggnaden. Under bönningar. Och då var du liten nog och liksom bara kila in där och hämta den. Ja,